i nytänkande går till Mona Farsan. Grattis! Tackar, man tackar. Talet överlämnas till min kära vän Sandra. Se till att hålla ett fint tal nu. Tänk vem du representerar. Det där är hennes Mona. Men gud. Stå stadigt nu. Jag är ledsen för min början. Jag ursäktar så mycket för min vackra sång. Nu när vi samlar det här så ska jag säga att julen firas av Jesus Kristus födelse. Nej men gud, vad ska jag säga? Men nej, prata på. Vacker julklapp. Vem har den fyllts av? Ja, det tål att tänkas på. Kanske. Jag tror på Jesus. Skål! Skål! Skål!